Nej, för helvete. Vad är det bil? Och bli av honom. Vad? Har vi inte tagit honom än? Underbart jobb, grabbar! Håll den! Ja! Närskydd! Det är fart i dig! Det var en tjofta! Det var en tjofta! Det var lite varm! Men det var kul. Vad är det här?